Följande lag. I mål nummer 1, Tove Engelblom. Nummer 3, Elin Landström. Nummer 5, Hanna Glas. Nummer 7, Hanna Sandström. Nummer 10, Lina Mugglig. Nummer 11, Jenny Julman. Nummer 18, Rita Kikvelik. Nummer 21, Emmy Allanen. Nummer 23, Emma Åberg-Sema. Nummer 33, Tuja Hyrnen. Och nummer 44, och tillika lagkapten, Lisa Lantz. Domare i dagens match är Alicia Westman från Göteborg. Assisterande Jonas Jonsson från Umeå. Också assisterande Mattias Eriksson från Lycksele. Och fjärde domare David Wikström från Lycksele. Ja, välkommen ska ni vara till Umeå Energi Arena och det här mötet mellan Umeå IK och Eskilstuna. Eskilstuna som kommer till den här matchen med den senaste omgångens förlust då mot Rosengård i toppmötet med 1-2. Medan Umeå IK tog en väldigt viktig trepoängare mot Hammarby. Läget som det ser ut i tabellen är så att Eskilstuna ligger trea på 25 inspelade poäng, 8 vinster, en oavgjort, 3 förluster, 23-12 i målskillnad. Umeå IK parkerar på 9:e plats på 12 poäng, 3 vinster, 3 oavgjort, 6 förluster, 10-14 i målskillnad. Så Eskilstuna kommer naturligtvis in som favoriter till den här matchen, men Umeå IK har haft ett bra spel i flertalet matcher utan att det har resulterat i poäng. Och kan helt klart en bra dag skaka alla lag i serien. Och faran är ju absolut inte över för Umeå IK när det gäller nedflyttningshotet. Hammarby är ju bakom på 9 poäng, 3 poäng efter. Och sen har vi Malbacken på 8 poäng, 4 poäng efter. Så det är helt klart så att Umeå IK fortfarande behöver alla poäng man kan få för att undvika nedflyttningshotet. Och nu har man skaffat sig en hörna direkt i matchinledningen. Kommer ihåg den förra matchen när Umeå IK i Hammarby hade 4 hörnor på 4 minuter och tog ledningen just på hörna med 1-0. Den här nickas, kommer fram till Rita Sjukvelo. Ganska farligt. Kan hon nicka den? Den bollen till slut bort från
försvarsområdet för Eskilstunas del. Landström med en bra boll mot Hurtig. Hinner hon den, Hurtig? Målvakten kommer ut bra där. Emily Lundberg. Lovande boll mot Hurtig som inte var alldeles så långt bort för att hinna vara först på den. Emily Allanen. Får med sig frispark. Landström naturligtvis för valen. Slår en liten kort passning där. Och Allanen klackar till Landström. Som låses fast effektivt där av Eskilstuna försvaret som också får med sig ett inkast. Eskilstuna hotar framåt. Annika Svensson. Nej, det var inte hur ni kom igen, men då blir det avblåst ändå. Fel inkast där, ska vara urvinkast. Vi har spelat 5 minuter. Fin boll i djupled där från Allanen. Hurtig. Kan Emil Lundberg greppa där, men en fin intention där från Umiko. Annika Svensson. Malin Diaz får hon tillbaka bollen. Svensson ut till Diaz. Och så får du Miko bollen i form av ett inkast. Landström. Det är då farligt när Umiko skjuter i luften. Så
bollen letade sig sån där in där faktiskt. När Gale Engamuit var på frammarsch. Det blev totalt virrigt i på försvaret. Men bollen går utanför som tur är för UMIK. Chiquelo missar den, Diaz och så bak till Tove Enblom. Spelar lite kyligt där till Emma Åberg. Ström sökte Hurtig. Chiquelo då. Från året Hurtig är fram och nickar. Gjorde två nickmål sist. Tammarby. Sen lite kontringchans här för Eskilstuna. UMIK väl samlat. Boll in. Rakt i famnen på Enblom. Då har vi snart 10 minuter spelat. Emma Åberg, Chiquelo, Lundström, Allanen håller i bollen. Spelar tillbaka den till Landström. Åberg. Lagkaptenen Lantz. Yrjönen. Micke bygger sakta upp ett anfall. Landström. Kommer en lång. Den är ganska bra mot Jolman. Som får med sig en hörna. Mikko Sandra. Då ska den komma från vänster. Då är det Hyrönen som ska ta den. Första halvstolpen, det var ingen UMIK som var där och med på den. Så det blev ingen bra hörna alls. Och thank you.
Cielo. Bollen fram mot Hurtig där. Så i andra vågen kommer hon in. Ja, hon blir av med bollen där till slut. Sandström var det som ryckte in mot straffområdet, såg ganska farligt ut för ett tag. Men en bra brytning av Louise Quinn. Letade Sandström. Fick inte till det. Då är Eskilstuna med bollen. Louise Vigostottir. Lagkaptenen. Slår en bra boll. Vad händer där? UIK har lite missförstånd mellan varandra igen. Men lyckas reda ut den situationen. Chiquelo. Jag har jobbat där. Bra boll mot Sandström. Sandström kommer in, får inte till inlägget. Hurtig stressar ändå. Mikko får bollen. Här då. Landström är uppe. Emma Åberg blir av med bollen. Spelat 16 minuter. Ännu ingen klar matchbild. Inget lag som har tagit taggpinnen speciellt mycket. Men UMIK står upp bra i alla fall första kvarten. Så mycket kan man ju säga. Måste vara lite rejälare dock i vissa situationer i eget försvarsområde. Allanen mot Jolman. Jolman fram. Kommer långt. Hur långt? In i straffområdet. Får med sig en hörna. Hade med sig både Hurtig och Sandström där inne, men nådde inte fram.
AIKs tredje hörna. Ska vi se om det här kan bli farligare än den förra. Som också kom från vänster. Återigen en hörna mot första stolpen där ingen UMIK-spelare finns med. Här har Jolman, kommer hon jättelångt den här gången. Försöker tunnla Emily Lundberg som var med på den där. Matchens klart bästa målchans så här långt. Allan ändå. Bra höjd på det inlägget. Lyckas bort av Eskilstuna och UMIK har skaffat sig sin fjärde hörna. Mot Hammarby blev det mål på den fjärde hörnan och den kom också från höger. Kan någonting vara på gång nu i UMIK? Som har pressat tillbaka Eskilstuna lite grann nu då. Landström med hörnan. Bra höjd på den. Men den går förbi allihop. Och inspark Eskilstuna. Bra vändning. Bollen till Enblom. Medlem har du alltid 50% rabatt på entrébiljetten på våra hemmamatcher. Här i Hemskolan, Café Kartmäster, Intersport, GDS-halla och på Q8 har lönande rabatter på sina produkter för UMIKFFs medlemmar. Allanen. Slå bort den här. Galle Engamoit med sig en frispark i det där läget. Så har Tone Thunebro, landslagsspelaren. Och så håller på att bli farligt där. Landström, Allan. Jolman i kamp. Sen är det frispark. Boll mot Jenny.
Emma Åberg får med sig en frispark där. Hurtig, Sandström, Hurtig. Bra boll in. Och så kom hon ju där. Var det Hanna Glas som var framme. Hon fick inte med sig bollen på rätt sätt. Nu är Mikko skapade den förhörligheten. Ja, det var Hanna Glas som var framme från sin ytterbacksposition. Till 3 minuter spelat. Umeå är det lag som är närmast ett ledningsmål om man tittar på chanserna. Lite palaver där som leder till att Eskilstuna har ett jätteläge och gör 1-0. Olivia Sjogård som stormade fram på kanten. Galle Engelmoit är som sätter den. Och Elin Landström är förbannad på den assisterande tränaren, domaren. Såg inte riktigt vad som hände i situationen. Vad var det som hände? Ja, men innan det. Det var inkast. Det var UK som skulle vara det. Okej. UK skulle ha haft inkastet. Fick inte det. Troligtvis var det det. UK är i alla fall inte nöjd med den. Och det var ju psykologiskt väldigt smärtsamt för UK som har varit framme. Oroat, skapat chanser. Så kommer på egentligen Eskilstunas första målchans ett mål i en omdiskuterad situation. Så ser vi hur Mikko kan repa mod här när vi har spelat 25 minuter. Glas. Allanen. Jordman på språng där. På bollen. Utmanar väldigt bra. Har gjort så i matchen. Får den inte riktigt med sig bollen i den situationen. Chiquelo. Bra i den här kanten. Vi får fullt sysselsatt där. Nu kan Nordman byta där. Ändå inte.
Mattias till Annika Svensson. Hurtig då. Duell. Förlorar hon den. Eskilstuna håller i bollen nu och gör det svårt för UMK. På ett helt annat sätt. Tagit över taktpinnen efter ledningsmålet. Innan dess var det UMK som hade ett litet övertag. Mentalt så vart det ett uppsving för Eskilstuna och lite mentalt jobbigt för UMK som där inte tycker att Eskilstuna skulle ha hörna. Tunebro med hörnan. Vi vet att hon kan lägga bra hörnor. Det är farligt. Ja, nickas över. Spelar man lite oförklarat bort bollen där i UMK. Och då är det inkast för Eskilstuna. Skytten där får in bollen. Det var så nära att Olivia Schog fick träff på den. Här då Sandström som är snabb. Hurtig, Jolman till Hurtig. Hurtig till Allanen. Utmanar. Får den in bollen och där ska den ju kunna sitta när Sandström inte får träff. Ja, Miko kan skapa lägen, det vet vi. Har haft problem med målskyttet. Och fortsätter än så länge i den här matchen med att inte riktigt få till effektiviteten mot Hammarby. Vart det ju seger med 2-0, men i den matchen hade UMK en 5-6 oklara målchanser till förutom målen. Svensson inlägg. Får inte med sig bollen där Galle. Hurtig. Ja.
Åberg upp mot Jolman, ändå inte. Och nu håller Eskilstuna i bollen väldigt bra. Kommer inte till så jättemånga avslut direkt, men gör det svårt för MIK att göra över bollen. Som Hurtig försöker göra där. Och så är det en hård duell. Och så där så är väl frågan om inte vi borde ha en varning när Allanen gick omkull. Kommer en bra djupledsboll. Hyrinen är först. När Shogoro är framåt. Chiquelo till Emma Åberg. Frispark blåst. Ström vet han den långa bollen igen. Sju minuter spelat. Farligt. När Galen Moet kom fram där men inte hittade någon lagkamrat att spela. Här är en lång boll mot Hurtig. Spelas bort till inkast. Dig. Sparkas ner. Får med sig frispark. Och där har vi matchens första varning också. Bra frisparksläge här för Umeå. Bollen in. Kommer till slut ut till Allanen.
får hon på ett hyfsat inlägg. Chiquelo. Glas. Får inte avsluta på mål. Plockas bort av Eskilstuna försvaret. I den 39:e matchminuten får Eskilstuna Uniteds nummer 7, Petra Larsson, gult kort. Petra Larsson i Eskilstuna var det som fick varningen. Vi hörde. Halvväg så hälsar vi er varmt välkomna till våra kiosker som finns i anslutning till båda läktarna. Där finns både fika, varmt och godis samt vårt hamburgertält på västra kortsidan. Fem minuter kvar av den första halvleken. Målskytten där. Alla. Och så skottläge. Kommer ända ut och en jätteräddning av Enblom. När Tunebro fick chansen. Snygg fotparad där av Enblom och viktigt, viktigt att hålla borta 2-0. Och här kommer ju hörnan som Hurtig nickar bort. Jordman, kan nu gå och ställa om, hela laget är ju nyss försvarat. Så får man inkast och chansen att flytta fram positionerna. Ett 1-1 mål innan halvtid skulle ju smaka mumma för UMIK naturligtvis. Omöjligt är det inte, man har skapat chanser. Även om Eskilstuna efter ledningsmålet har haft klart mest boll och gjort det svårt för UMIK. Komma till chansen och nu lite slarv. Schog skjuter mitt på Enblom. Här är UIK. Allanen. Chiquelo. Tunebro. Jobba där, jobba! Mot. Skog, skott, över. Chiquelo som inte har riktigt satt sin prägel på matchen än så länge. Skulle gärna säga att hon har mer boll för Mikos del. Något som har varit fallet i första halvlek. Spring! Spring! Spring!
Lisa Lantz. Landström. Liten missförstånd mellan henne och Jorman där. Bara 40 sekunder kvar av ordinarie speltid och jag tror inte att domarna har hittat så mycket att lägga till heller. I den här första halvleken skulle tippa på en minut. Det innebär att vi har 1:30 kvar att spela om det stämmer. 30 sekunder av ordinarie speltid när Hurtig försöker se på någonting. Hittar inte Jolman. Jolman som hade alldeles lysande form mot Hammarby har inte heller fått så mycket att jobba med. Men när hon har ryckt fram så har hon varit farlig och hotat. Hon var ju ganska nära också att ge UK-ledningen i matchen. Vi ser att hon utmanar hela tiden. Med sig en hörna. Det är det sista som kommer att hända i den här halvleken. Nej, domaren vill inte låta UK lägga någon hörna. Den blåser av direkt. Och då har vi 1-0 till Eskilstuna efter en halvlek. Och där blåser domaren för den första halvleken. En halvlek som Eskilstuna vinner med 1-0. I halvlek så hälsar vi er varmt välkomna till våra kiosker som finns i anslutning till båda läktarna. Och där finns både fika, varmkorv och godis. Samt till vårt hamburgertält på västra kortsidan. Välkomna! Igång med den andra halvleken där Eskilstuna leder med 1-0 efter den första halvleken. Målet gjort av nummer 18 Galle Engemoit. Hitta målskytten där. Så kommer en boll farligt in. Nicken är farlig från Galle Engemoit, men den smiter en liten bit utanför Tova Enbloms stolpe som såg ut att ha koll på den där ändå. Ström.
Digg försöker. Irinen tar säker för Rosäkla. Spelar ut bollen till inkast. Sara Thunenbro var det. Gallänga mitt med ett skott. Testar. En bit över och utanför. Hon är helt klart pigg. Och svår att bemästra för Unik och försvaret. Emma Åberg med en lång boll. Mot Jolman. Kan hon komma förbi? Nej, men hon får med sitt inkast i alla fall. Så har hon bollen igen där. Driver hon ner. Hon kommer långt. Spelade in och bakåt mot Emma Åberg som inte riktigt hann uppfatta det. Kommer andra vågen då i UK. Är offside. Manar till tålamod i uppspelen så att IK inte för snabba långbollar. Så har IK gjort en liten taktisk förändring så att Lina Hurtig har gått ner och spelar yttermittfältare. Hanna Sandström har gått upp som forward. Hittar sig kväll om en bra yta så slår hon bollen för snabbt där mot Jolman. Hade kunnat ta emot och spela lite lugnare där. Alengamuit kommer förbi, hon kommer långt, hon har med sig skog där inne och ingenting utav den där. Där Alengamuit går omkull. Den in till Sandström som inte kommer förbi utan hon står ju bara där, Louise Kvinn, och reder upp hela situationen. Lägger lite för lätt där Sandström i den här kampen. Tunebro. Niko kan bryta. Hurtig med ganska bra yta. Kan hon utmana gå förbi? Hon kommer förbi. Nästan är förbi. Men bollen rinner iväg från henne och det blir inspark till Eskilstuna. Och det är Jolman och Hurtig är bra på att utmana och gör det bra. Får gärna komma in med bollen i straffområdet för UK ställ. Vet också parallellt med den här matchen spelas Malbacken mot AIK.
ganska avsågad AIK på en poäng. Så där är ju Malbacken favoriter till att vinna och de har också en ledning med 1-0 i halvtid. Vilket innebär att MIK vid en förlust här skulle vara en poäng före Malbacken. Så poäng, upprepar vi, är väldigt viktigt för MIK i den här matchen. Och naturligtvis i alla matcher. Men det är kniven på stupen för MIK helt enkelt i damallsvenskan. Här boll ut mot Allanen som inte hinner fram. Volleyboll i djupet där, Josefie Persson. Finner inte fatten där och får inspark. Landström. Kvelo. Landström. Boll mot Sandström. Går inte fram. Louise Kvinn då. Nu är MIK att bryta. Hanna Sandström. Och med sig Hanna Glas. Hanna Glas. Driver ner mot straffområdet. Hurtig försöker bryta. Får med sig en kast eller är det frispark mot? En kast. Eskilstuna. Spark i den situationen. Trettio.
minuter kvar ungefär. Diaz. Pressad, leder ut det bra. Landström. Jolman. Jolman. Oj, vad hon gör det bra. Jolman. Och så blir det inte avslutet som önskat. En bit utanför. En bra prestation dessförinnan av Jolman. Sandström, Tunebro, kommer undan där, med bollen, Diaz, och reser Tunebro, vänder inåt i planen istället. Ganska bra match så långt när jag har spelat 60 minuter. Men det är sista avsluten som har saknats. När de har haft de bästa lägena och sen lite slarv i försvarsspelet som där. Tunebro får bollen från ingenstans. Tunebro då. Får man sen hörna. Så skiftar Mikko nu på Hurtig och Sandström. Hurtig flyttas upp, Sandström tar ner och tar mittfältsrollen. Ta fram era matchprogram så ska vi alldeles strax ha redovisning av vinnarnumren. Spel på ett tillslag där i UK. Anna Glas, kan de komma runt Tunebro? De kommer in i straffområdet. Tunebro kommer tillbaka i den duellen och lyckas styra undan det hela till en hörna för UK.
för den sätter ju andra matchen ut. Den första i andra här leken. Matchprogramsnummer 708. Bort till ännu en hörna. Och den andra vinnaren med fällkors ifrån Biltema är nummer 699. Grattis! Här då. Går ända fram till Glas. I mål! 1-1. Hanna Glas. Är det som får den där hörnan, en jättehörna från Landström. Och nu är det glädje på hela bänken är framme och jublar. Mikko har just nu 1-1. I den 63:e matchminuten blir det 1-1. Målskytt nummer 5, Hanna Glas. Ja, viktigt för Umeå naturligtvis att få hål så här pass tidigt i halvleken. Nu pratar nerver. Vi är just på tal om nerver lite nervöst för Eskilstuna har skaffat sig en hörna. Hela laget är nere i UMIK. Lämnar inte någon där uppe. Och då är det farligt. Och bollen studsar ju fram och tillbaka innan en blommor först på den. Det där såg väldigt farligt ut. Är det Landström som har fått något känning? Då passar vi på att repetera vinnarna i dagens matchprogram. Och vinsten då på hotellövernattning för två personer på Hotell Uman är alltså matchprograms nummer 708. 708. Vinnare av fällkors från Biltema är matchprograms nummer 699. Alltså 699. Vinsterna hämtas ut i souvenirshoppen efter matchens slut. Grattis! Eskilstuna ger inte tillbaka bollen i det här läget. Och det gillar inte publiken. Team. Att man spelar tillbaka bollen vid skador. Men valde Eskilstuna inte att göra där. Mm.
Oj, en eftersläng. Och då ska vi se vad domaren gör där. Ja, det blir bara en varning. Bara, men Gallenga man inte får varning i den situationen. Nummer 18 i Eskilstuna United, Gael Enga Mui, får gult kort. Missförstånd i UK. Eskilstuna här som efter 1-1 målet har flyttat fram positionerna lite grann. Tunebro, Malin, Diaz. Bollen bra i Eskilstuna. Och så kommer ett skott från Glodis Vigostotti som smiter en bit utanför. Glas. Gör det där bra. Chiquelo. Nej, Eskilstuna kan komma ut med bollen ur den där situationen också. Men där då? Nej, UK får inte tag i bollen. Och här kommer ett ofarligt skott från Gallenga Moit. Målskytt och varnande i matchen. Kom igen nu!
Lundström. Emma Åberg. Chiquelo. Larsson. Bryta där. Går mot Hurtig. Som kommer förbi. Hur långt kommer hon? Hon spelar in den till Sandström. Sandström testar skott. Blockeras. Av Eskilstuna. Och här då kontrasituation kan uppstå. Här är kväll och jobbar tillbaka bollen förtjänstfullt. Hurtig. Ja, då har man hittat en frispark. Ja, vänta kort. Fick du kort? Nej. Tunebro. Wallen. Kan det bli farligt? Dias. Frispark blåst. Skott. Men blommor med är bra. Landström. Allanen får med sig inkast. Den utmanar känsfullt. Ja, men far på den här sidan då! Får med sig hörna. Sist. Det var hörna så blev det mål för Umeå. Nu kommer det in. Ja, det blir farligt igen. Men till slut så kan Eskilstuna komma undan med bollen. Det är 6 minuter spelat. Malbacken vann sin match också mot AIK med 1-0. Så då är det ju en viktigare för IK att man åtminstone har en poäng här. Kommer i så fall ligga 2 poäng före Malbacken.
3 före Hammarby. Om jag inte ens kan på. Det är klart, det var ju kalkylerat med att Malbacken skulle ta och vinna hemma mot AIK. Naturligtvis. Jag gör Umeå en väldigt bra match idag och skulle verkligen behöva få komma ifrån ett poäng mot något av topplagen, som i det här fallet Eskilstuna. Det har blivit många respektingivande förluster tidigare år med bra spel men inte poäng. Här kommer Galenga Moit. MIK kan man pressa. Testar Enblom där. Som har bra koll på bollen. Ja, och så lugnt hon spelar sig kväll och väl. I stressad situation. Här är lite kontringschans för MIK. Sandström är ju snabb. Kommer hon förbi så har hon med sig Jolman. Jolman är fri. Nej, Allan är nära som är fri. Och skjuter över. Ja, väldigt bra gjort av Hanna Sandström. Tyvärr får inte alla någon riktig styrsel på avslutet. En gång till! Så fick Diaz en jätteyta plötsligt. Nu Mikko kan reda ut det där. Och framför! Aga länge mot it igen. Block från Lisa Lantz. Landström löser det där riktigt skickligt. Sen nästa läge så blir det... matchens första byte då, och då är det Sara Thunebro, lite otippat, som ska ut. Det här sätts av Katie Becker. I den 81:a matchminuten gör Eskilstuna United sitt första byte. Nu kommer nummer 6, Sara Thunebro. In kommer nummer 20, Katie Becker. Passar också på att redovisa vinnande nummer i 50-50-lotteriet. Och vinnande nummer är 356. Tekniska bollen bra till Jolman. Jolman då. Vinstsumman idag är på 1020 kronor. Det är så Sandström ute. Där ja. Sandström är ett inläggsförsök som går ut till inspark. Thank you.
Dagens publiksiffra är idag 441 personer. Tack för att ni kom. Nu går vi in i de sista 7 minuterna här. En viktig poäng har vi med IK just nu. Katie Becky, den nyinsatte. Tillbaka till Olivia Schoen. Några överstegsfinter. Får hon in bollen. Den blå har kontroll. Där, en bra boll upp. Jolman får inte kontroll på den. Så kommer bollen farligt fram och då sitter den, och det är nummer 12 Sofie Persson som blir helt fri och placerar in bollen i nät. Vilken kalldusch för Umeå i den 84 minuten. Ska bli ännu en sån här försmärlig förlust. Och spelmässigt har hållit jämna steg och vi kommer ihåg Allanens läge till 2-1. Istället är det nu 1-2. Känns lirare i de bägge lagen. Och i gästande Eskilstuna så går priset till nummer 18, Gael Enga Namoi. Och i hemmalaget för mig går priset till nummer 18, Rytan Sjöberg.
då får vi komma sen frispark i ett ganska, ett väldigt intressant läge när vi spelat 87 minuter. Situationen. Är det en fot, är det en boxningsmatch? I den 89 matchminuten får UIKs nummer 44 Lisa Lantz varning. Byte då i Eskilstuna. Malin Diaz går ut. Nu kommer Felicia Karlsson. Den 90:e matchminuten gör Eskilstuna United ett byte. Ut med nummer 11, Andreas Pettersson. Och in kommer nummer 16, Felicia Karlsson. Eskilstuna lyckas få bort den där. Det är en farlig kontring. Hyrinen springer. Vi vill bara få tiden att gå där. 2 minuter har vi med på att vinka på. Stopptiden är minst 2 minuter. Mipo får med frispark. Långa bollen då. Jolman avancerar framåt. Hon måste testa ett skott där och det blir inte bra. Det blir inte så bra där alls. Och lyckas erövra den. Då kommer domen blåsa av när som helst. Som det verkar. Där är det slut.
Och Eskilstuna vinner då matchen med 2-1. Mikko gör en bra match, men återigen en försmärlig förlust med en del missade chanser. Tyvärr för Mikko. Och vi tackar för visat intresse. Vi vill passa på att hälsa alla välkomna till Umeå IKs nästa hemmamatch som spelas den 26 augusti. Och klockan 19.00 tar UIK emot Piteå IF.